Behöver du hjälp? Ja, bra. Här står du på toalettavdelningen. Tur du har kommit till Granic Maskin, din CC Megastore i Luleå. Här har vi de mesta produkterna som behövs för att du ska kunna ha en bra försörjning av din toalett. Det finns lite olika toalettsystem. Du har ju de fasta toaletterna och då har de bärbara toaletterna. De bärbara toaletterna har ju fått en väldigt bra respons på de här färdiga paketerade sanetabletterna man lägger ner i avfallstanken. Den luckrar upp sig och blir då ett motverkande mot bakteriebildning. En del fasta toaletter går den också att använda i. Men se bara till så att den inte stockar slangen när du släpper ner den i toan. Det finns ju även flytande medel som är sanermedel. Det finns ju stora och små förpackningar. Det finns även med en lite aktivare enzym i sig som äter upp de mera partiklarna och gör det mera söndersmulat. När du spolar en toalett som är bärbar så finns det en speciell spoltank. Det finns en spolvätska dit så att du får en god doft när du spolar som du blandar ut i vattnet. Också väldigt bra att ha för att få en bra komfort runt toaletten. När du sen då har fått det smutsigt i skålen och vill rengöra den så finns det en speciell WC-anka för att inte förstöra de enzymerna som finns i de här medlen man har då använt sig och lagt ner i avfallstanken. Den är väldigt bra att använda sig av så att man inte då får något problem nere i tanken. Borstar till det finns ju av olika slag med behållare som man hänger på väggen så att det inte grisar runt efter man har gjort rent i toan och får ner allting snyggt och prydligt. Det finns lite olika modeller på det. När du väl ska tömma toan sen, om du ska suga ur den eller om du ska hälla ur den eller hur du gör när du tömmer ur den, så finns det ett medel som luckrar upp de avfallsbildningar som har blivit i tanken. Och de blir ju då så att det går lättare för dig att tömma ur tanken när du väl har haft det medlet i. Man lägger i det en tid innan, låter det skvalpa runt med massan som är där i och sen blir det lättare att tömma. Har du en fastinstallerad toalett så finns det risk att du får urinsten i avfallsslangarna. Då finns det här Transclean. Det medlet kan du använda dig av för att rengöra de slangarna så att du får bort urinstensbildningen. För röret blir mindre och mindre hela tiden och då är det viktigt att få rent det i tid. Också väldigt populärt. Om du tycker att det dör runt din fastinstallerade toalett så finns det på avloppsledningen att lägga in ett kolfilter. Så att du får det väldigt gemytligt runt utanför båten och även inne vid den. Så att ventilationen ut inte släpper ut en massa olika odörer. När du då gör dina behov på toaletten så är det viktigt också att använda ett lättlösligt toalettpapper så du inte får stock i toa. Särskilt när du ska tömma den eller suga ur den då, att slangar och sånt sätter igen. Det lättlösa toalettpappret pulveriseras ju i medlen som finns där nere i vattnet och med de här medlen sanervätskorna. Så den är ju väldigt bra att gå och använda så. Men kom in i butiken så ska vi berätta mer om exakt vad du behöver. Tack för att du lyssnade.